Här sitter jag i min lilla teorihörn igen. Idag har jag tänkt att vi ska prata om någonting som heter triol. Och triol är ju någonting väldigt vanligt förekommande rytm i våra noter. När man har spelat ett tag så dyker det alltid upp någonting. Man ser i noterna, över eller under noterna så kan det sitta en sån här klammer. Det står en siffra, i det här fallet en trea. Och då betyder det på något sätt en triol. Och hur ska man få till det här, vad veta, vad en triol är? Vi börjar med det teoretiska som står i, jag slog upp här lite grann på nätet här, man kan googla lite grann så här. Men det står så här, jag lägger texten här bredvid mig. Trioler är tre lika notvärden som sträcker sig över lika lång tid som två noter med samma värde. Jättekonstigt, hur ska man förstå något sånt där? Jo, vi börjar med att titta på, så här ser en triol, en vanlig åttondelstriol ut. Så då vet vi att åttondelar har ju en balk emellan sig. Det kan vara flaggor också, det skulle kunna vara tre flaggor, men i det här fallet sitter ihop med en balk. Då är det åttondelstriol. Så det går alltså tre stycken åttondelstrioler på samma värde som två stycken åttondelar faktiskt. Så vi börjar från början. Vi känner grundpulsen, vi har pulsslagarna. Jag sätter på en metronom här. Så den får ticka och gå här bakom mig. Grundpulsen är ju fjärdedelar vi känner här. Boom, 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 boom. På varje fjärdedel går det nu två åttondelar, det vet vi om. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Men nu ska vi få in tre stycken noter. En, två, tre, en, två, tre, en, två, tre. Så på varje pulsslag så ska man få in lika korta eller långa toner helt enkelt. Åttondelarna är ju väldigt jämnt så här. En, två, en, två, en, två, en, två. Triolerna går lite fortare. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det här kan man öva och känna pulsen. Man kan ta det när man är ute och går till exempel. Då går man med jämna fotsteg. Man har en jämn gångpuls helt enkelt. Dum, dum. Så kan man öva rytmen i huvudet. Bam, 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 bam. Så man kan jobba med rytmer på jättemånga olika sätt. Och ett bra sätt är när man är på väg att gå till bussen, när man ska gå till affären, när man är ute och tar en promenad helt enkelt. Så här har vi då vanliga åttondelstrioler helt enkelt nu. Sen finns det en variant som heter fjärdedelstrioler. Så grundpulsen, det tickar och går fortfarande. Vi har åttonde, eller fjärdedelar som tickar. Dum. Två, en, två, bam. Och två fjärdedelar är ju lika mycket som en halvnot. Så då ska vi få in den här på halvnoten. Två stycken fjärdedelar. Och då kan man få in tre stycken fjärdedelstrioler på samma tid här. Så bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Det här får man öva på och känna i lugn och ro hemma i sin kammare. Vi ska nu ta några praktiska övningar först. Jag har en liten rytm jag lägger ut här. Där vi ska öva på en liten åttondelstriol. Så först är det två fjärdedelar, åttondelstriol, en fjärdedel och sen repris. Det tar vi och öva på och genom att sjunga eller klappa rytmen vad man vill. Jag räknar nu till fyra så börjar vi. En, två, tre, fyra. Bam, bam, ba, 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 bam, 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 ba, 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 bam, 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 ba, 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 bam. Där fick vi in en åttondelstriol i den övningen. Så tar vi en till, liten sån här med lite långsammare notvärden. Lite mer utsträckt med halvnot. Jag lägger den notbilden här. Kan du öva på den också? Här kommer den. Jag räknar till fyra. En, två, tre, fyra. Bam, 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 ba, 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 bam, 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 bam,
ba, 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 ba. Det var en stor triol med fjärdedelstriol. Nu hämtar vi instrument och så ska vi nu ta några övningar, lite praktiska triolövningar. Så här kommer jag, ger lite plats här för notbild. Här kommer övning 1 och jag har en blockflöjt här till hands. Ja, den tickar och går, pulsen bara går här. Jag räknar till 4, så tar vi nu på ett instrument. Övning med åttondels trioler här. 1, jag räknar till 4. 1, 2, 3, 4. Så att jag har ju tonen G på flöjt, men den la jag nog kanske in en liten text om också. Det var den övningen. Vi tar en praktisk övning till. Exempel 2 kommer här. Boing. Och vi spelar på samma ton, tar vi nu. Ett klingande G. Och 1, 2, 3, 4. Exemplet. Sen kan det förekomma ibland till och med att man kan binda ihop i en triolfigur så att någon not kanske sitter ihop. Man kan även blanda in pauser i triolen, men det får vi ta ett annat avsnitt. Men nu ska vi göra en liten praktisk övning att man får den här triolen att hänga ihop med nästa ton. Triolerna tickar och går, men den sista ska nu sitta ihop med nästa pulsslagsnot här. Bappa, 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 bappa. Så då kommer en liten övning här, notexempel 3. Och då ser vi i den tredje takten där att där har vi den rytmen som sitter ihop överbundet på två ställen. Så vi provar rytm nummer 3 tillsammans här nu. Fortfarande på ett klingande G att ta det här. Jag räknar till 4. 1, 2, 3, 4. Där hade vi den övningen. Så de här noterna ligger ju här. Så det är bara att ni går in och tittar. Och kanske skriver av dem och övar på dem. Så kan man göra egna övningar. Allting handlar om eget övande helt enkelt. För att komma in i både förståelsen. Hur det fungerar teoretiskt. Men framförallt hur det känns när man spelar det. Allting som vi gör på våra instrument måste ju övas in. Så öva på dessa rytmer. 1:an, 2:an och 3:an. Nyttiga triolövningar helt enkelt. Vi säger tack för idag. Vi hörs och ses kanske någon mer gång om det är någonting ni undrar över. Ja, hej så länge. Hej hej.